Doppa det då. Kom igen. Ja, men kom igen nu. Håll upp för näsan. Var det kallt? Ja, det är jättekallt. Är det? Ja. Undrar hur kallt det är? Jag är så här. Att man blir helt. Kan gå upp nu. Ja, doppa dig. Kom igen. Vill du inte bada? Nej, men jag vet inte, det är ju lite så här. Jag skiter i det. Det är lite kallt. Ja, jag är inte lätt. Nej, jag får väl doppa mig. Okay, Kom igen nu då. Va? Kom igen nu då. Ja, jag ska väl. Ja. Kom igen. Ja, jag får väl göra det då. Ja, nu doppar mig. Nej, men du, det är inte kallt. Ja, okej, okay, jag doppar mig nu. Kom igen. Ja. Är det kallt? Ja, det var kallt. Men den är ganska frisk. Gott var det.